Ja, kära vänner. Längden på sekvenserna inom varje perspektiv blir allt kortare efterhand som alltihop konvergerar mot kärnan. Det är onsdag, det är den 10 mars 2021. Och då minsann, nu är det dags för, ja, onsdagsmys. Sådär. Och ja, ingen har väl egentligen kunnat missa hur det här nu utvecklar sig. Men fortfarande är det många människor som håller fast vid sina känslogrundande värderingar och som i förhållande till verkligheten är rena vanföreställningar. Det visar sig att det har förelegat en viss planering. Inte minst angående den politiska opinionsbildningen som ska göra de här övergripande målen som innebär att allt färre ska bli allt rikare på allt fler människors bekostnad. De ska göra dem politiskt smältbara genom politisk kosmetika. Där befinner vi oss nu i en punkt när det här längre inte fungerar. Ingen tror på den där rappakaljan längre. Ingen som har ägnat det här minsta eftertanke. Och som vanligt så vill jag börja med att tacka er för vad ni gör. Ni märker själva hur trådarna fungerar och det behövs inga elakheter på det sättet, utan det räcker med att vara lite torr då kanske, och det är ni ju numera oerhört duktiga på. Det är fantastiskt att se så många av er så otroligt mycket bättre på ändå vad som är en rätt så kort tid alltså. Det är helt fantastiskt. Och ni märker själva hur lätt det går, allting. Ni märker själva hur liksom ni smälter samman i tonerna och i, då ska vi kalla det, blir resonans, alltså frekvenserna stämmer helt enkelt. Efterhand som ni får en allt mer likartad bild av verkligheten, och det i sin tur beror på att ni själva gör ert eget arbete med er själva. Och det är bara så. Det går inte att frälsa någon annan, man frälsar sig själv. Punkt slut. Och man kan bara fortsätta med det så länge man lever. För det är det som är meningen med livet helt enkelt. Man ska utvecklas som människa och individ. Så ett jättetack för att ni följer kanalen. Ett jättetack för att ni skänker gåvor och bidrag på Swish och Patreon, och ett jättetack naturligtvis för att ni gör det ni gör, fördjupar er på karlnorberg.se till exempel, och som sagt ett jättetack för det här med Telegram också, att ni hakar på där. Det blir oerhörda effekter på det här och det märker ni själva, och man kan ju livligt föreställa sig att inte alla är lika förtjusta i den verksamhet som vi bedriver, det är tillsammans, det är ju så, och det är ju ni som är själva grejen i det här. Och det är jordens största folkbildningsprojekt genom tiderna. Och det är någonting som har bäring på Sverige och den verksamhet som har bedrivits av de globalister som finns i Sverige. Som är en jättestor och central del i all den geopolitiska utveckling som har förevarit under de senaste, vi säger 100 åren då, sådär. Men ni vet vad jag menar, alltså egentligen som kineserna säger 200 år och en bit till också naturligtvis ändå bak till axelstjärnan, men vi säger 100 år just nu, så behöver vi inte diskutera det. Det är fantastiskt helt enkelt, och det här är ju gammalt, och om vi går 100 år tillbaka i tiden då, give or take lite grann, men Sverige har diplomatiska förbindelser med Serbien, har vi inte börjat i på länge. Vi har en bra skock med människor från gamla restjugoslavien som följer det här och som har sett det här eländet grassera och vad det har fört med sig. Alltså sen 1917 har alltså Sverige en ambassad i Belgrad och Serbien har en ambassad i Stockholm nu. Och som vanligt så är ju då liksom själva Ture Sventons detektivarbete går ut på en enda sak.
ständigt denna vässla. Det säger ju Sture Sventon hela tiden. Antingen han är nere hos herr Omar i Mellanöstern och det gäller den lilla uppfinningen med kylskåp eller frysen Nordpolen där man kan eller frysa ner semlorna så de blir ytterpyttesmå och sådär och sen bara tina upp dem så blir de stora och fluffiga och goda igen, va? Antingen det är där eller det är någon annanstans så är det ständigt denna vässla som är inblandad. Och så har vi naturligtvis här också, fast vi kallar den för Sjökvist med olika kepsar. Och naturligtvis flera svenska företagare etableras i landet. Bland annat, gissa vilka. Jo, det är ABB, Atlas Copco, Ericsson, IKEA, Scania, SKF, Tetra Pak och Volvo lastvagnar till exempel. Ständigt denna vässla. Sjökvist igen alltså. Vi är inblandade som land för att ge lite trovärdig kosmetisk profil till den här teatern som går ut på att exploatera de här länderna i vanlig ordning med naturresurser och så vidare. Och ja, det är den gamla vanliga melodin och det moderna kriget består av vad det består av. Det här är gamla grejer som ni kan som ett rinnande vatten nu och det är roligt att se. Det är fantastiskt. Jag ska ta det när jag ändå håller på här. Att det är anmärkningsvärt alltså hur fort ni söker reda på saker nu och kommer in med det i trådar och diskussioner. Det är helt otroligt. Man blir nästan lite rörd så här. Och ja, jag tycker det är fantastiskt roligt att se hur det här tar sig framåt. Det tycker jag. Och vi befinner oss ju i ett brytningsskede i det här, när det här så jag säger spricker för den djupa statens vidkommande. Den djupa staten har dessutom stackel på sig i det här landet. Det tror jag nästan alla har förstått utifrån hur medierna agerar. Och de är nu tvungna att bromsa på vad vi kan kalla för rätt så billiga sätt. Och ja, det är väl vad det är. Det är en tråkig historia där när man lät girigheten bedra någonting annat. Eller snålheten då, vilket man vill. Det är reformprocesser som syftar till att i Serbiens fall till exempel ett medlemskap i EU givetvis. Och de här frågorna är ju som vanligt då, som Sverige driver, det är ju ekonomi och demokratiutveckling. Eller humanitärt stormaktskap eller hur man ska formulera det, ni känner ju till liksom. Ni börjar ju känna igen de här så att säga, begreppen miljö och humanitär och genus och ni vet ungefär vad som är vardande då. Det är ju så att säga gamla, vad ska jag säga, rätt så gamla kända faner de springer runt under, så det är inte så jättekomplicerat. Men ja, den här, och så vi kan väl hoppa lite över då, eftersom det här, ja, Serbien är ju restjugoslavien och där har vi haft då under, ja, lång tid, alltså 100 år, har vi haft då den här verksamheten, ja, med svenska företag inblandade då. Och vilka företag det är de gamla vanliga med samma gamla vanliga syften helt enkelt. Och det här är någonting som har stor bäring på då vad som pågår i USA och där är det ju i sin tur, ja, jag vet inte, återigen, det är svårt att säga vad man ska kalla det där, men det är klart att herr Underlivsporslin, han är väl kanske inte i det allra skarpaste prestandaskicket man har skådat hos mänskligheten just nu. Som det förefaller i alla fall om man spelar teater, det vet vi ju inte. Men det är alltså konsekvensen eller nettoeffekten av vad han gör, det blir detsamma. Förtroendet hos befolkningen faller ju tämligen, ja, hårt då. Man kan säga så här att han, bland hans, så att säga, hans väljarkår då, om vi säger att han har då ett givet antal procent, och så är det ungefär hälften nu som tycker att han är direkt olämplig och inte liksom har kostym nog för att fylla den här rollen. Och det kan man väl i sin tur säga då är, ja, det verkar ju lite märkligt att det skulle kunna vara så, men också, då får man också se det som så att eftersom det här projektet och det här folkbildningsprojektet som inkluderar Donald Trumps presidentskap, det handlar ju inte liksom om Donald Trump som person önskar att vara president eller inte. Det här är ju liksom, det är större än så då. Utan det här handlar ju om att det måste till någonting som gör att jordens befolkning blir mer medveten. Och fattar mer rationella beslut och inte låter den här
globalistambitionen för enskilda nyttomaximeringsintressen verkar rådande globalt. Det finns inte, så det kan inte vara så. Och då kan man ju säga så här då, att den här situationen i USA, hur den utvecklas, det måste spelas ut på så vis att även om så att säga militären ligger i bakgrunden som sista säkerhetsventil, som jag har sagt, att det är ju det återstående alternativet som finns till sist, så är ju ett alternativ så att säga som börjar framträda allt mer nu, det är ju det här då att det kanske behövs att trappa upp, alltså spelmässigt, för en reguljär konflikt. Men det sker givetvis under väl avvägda och koordinerade former då mellan de här länderna. Och de länderna ser man ju enklast genom att läsa svensk media och se vilka som är dummast. Det är ju inte svårare än så. Och sen vänder man på det bara, så ser man ungefär hur verkligheten är beskaffad. Och det är alltså inte så att verkligheten är inte den att Arsenalsgatan 8C vill hela jordens bästa, mänsklighetens bästa. Så är det inte. Och så har det aldrig varit. Helt jävla säkert. Och då kan det behövas lite olika spelmoment för det. Och det är klart att om det skulle framkomma att militären egentligen, eller att det skulle visas att militären egentligen inte har godkänt Joe Biden i någon annan mening än att hålla på med de administrativa grejerna han håller på med nu och göra sig själv impopulär. Och det kan ju, som sagt, det kan ju finnas flera syften med det. Och nu är det ju ingen som skulle drömma om att ge Joe Biden i det här sinnestillståndet ever, alltså något, så att säga, ansvar för reguljär verksamhet. Det finns ju liksom inte på en karta. Det är bara så. Och när hans cheferhundar blir hemskickade alltså från Vita huset, ja, då är det ju vad det är. Helt enkelt. Och ja, Marcus Oskarsson tog ju den bollen för att, så att säga, ta problemformuleringen ifrån det, så att säga, greppet då. Men det gick så där helt enkelt, så han tog bort det intrycket sen, och det säger, eller inlägget sen, och det säger ju ganska mycket om var vi befinner oss i det här, även ur det perspektivet. Och när vi går tillbaka i historien och tittar på den här tid som har varit nu, så kommer vi att se då att det här kommer ju te sig oerhört banalt när man väl har sett vad det var. Och det är, ska man tänka på, att det är många människor idag, alltså väldigt, väldigt många människor som faktiskt inte, ja, det är långt borta helt enkelt. Men som sagt, vi behöver inte någon majoritet på det sättet för att, så att säga, få befolkningen att gå åt rätt håll. Det räcker med att 20% tycker att det är på ett sätt, så kommer resten att gå med det. För där bland de 20 finns det alltid någon som kan förklara för alla andra då, eller för några andra. Och de här 20 utgör alltså en tillräcklig omfattning för att en mycket större del av befolkningen ska förstå varför det här är bättre för alla än det som tidigare har varit. Men den svenska girigheten är alltså ett enormt problem, och den sitter alltså djupt i folksjälen. Det är fortfarande väldigt många som kommenterar mina pengar, mina besparingar, mitt boende och så vidare. Och man kan väl säga så här, jo, men om det nu är så allena saliggörande, och hur kan man ens tänka sig att det kommer att vara som det har varit om systemet för handel med varor och tjänster, alltså arbetsdelningen, försvinner eller havererar, eller har de någon annan bättre idé om hur det är? Det går inte att backa liksom, tiden, vi har ingen tidsmaskin på det viset, så det är ju liksom ingen möjlighet som står given. Och men det är ju klart att det är svårt att ta till sig det där och acceptera att man har, så att säga, ja, varit så jävla snett ute. Det är ju liksom kanske den stora delen i det här. Men det är oerhört många också som, så att säga, ja, framförallt skriver till mig då. Och ja, det är bara att konstatera det, att det är många som säger så här, det blev lite fel helt enkelt, och fan också, vad dumt. Ja, och det är förvånande, de är förvånade själva över hur de har missat. Då är precis
när vi tittar tillbaka till det här, på det här om några år, då kommer vi också konstatera det att det är tragiskt den här långa tiden fram till den här tid vi befinner oss i nu. Det är tragiskt. Helt klart är det så. Och ja, det är givetvis så att vi har jättehöga priser och Dow Jones går upp. Och det kan man ju tänka sig att det är något mer realvärdebetonat än vad Nasdaq är. Nasdaq innehåller ju faktiskt mest immaterialrättsliga tillgångar, det vill säga tankar som det är patent på. Och det här är ju naturligtvis en annan del i det här som är enormt stor, och det är ju många som tycker att ja, men jag vill ju ha betalt. Men man får väl kanske jämföra det med en musikant eller en musiker då. Och det är väl så egentligen då att om man inte vill ha sina grejer delade av andra och så får man ingen betalt för det, då får man kanske hålla de sakerna borta från till exempel internet då. Det är ju inte så att det ska läggas ner massor med tid och energi från samhällets sida för att hålla reda på vad folk betraktar som enskilda immaterialrättsliga tillgångar. Det verkar ju helt vansinnigt helt enkelt. Och ja, man får väl åka runt och spela helt enkelt om man tycker som man gjorde förr i den delen. Eller också får man finna sig och hitta på andra finansieringsmodeller i de här sammanhangen. Men man ska nog inte ålägga samhället den enskilda belastningen. Det verkar ju inte så bra kanske. Det är faktiskt helt åt helvete. Det är givetvis så att i och med den här situationen vi befinner oss i, när det allmänna betalningsmedel består av räntebelastad skuld, och vi har kommit dithän att systemet är skuldmättat, har vi gjort för länge sedan i och för sig, men nu är det så alla kan se det. Då är det ju ganska så att säga finansiell tillgångsprishyperinflation, det är ett kort ord. Och ja, de här priserna går ju uppåt, och det gör ju bostadspriserna också naturligtvis, men det är inga förändringar egentligen i sak. Det är bara liksom att det strömmar in mer pengar som ska beskriva samma mängd tillgångar då, eller vad man ska säga. Då blir ju så att säga fler pengar per enhet tillgångar då. Och ja, det är naturligtvis tjurigt när guldet blir till sand. Men det har hänt förr i människans historia, och vi har överlevt det också. Och vi kommer överleva det här med. Men många människor vill alltså inte ta det steget. De är rädda för att bli värderade utifrån andra parametrar än de yttre, genom vad de kallar för sitt ägande eller motsvarande. De kan inte tänka sig att bli värderade för sin själsliga disposition eller vad det nu kan vara då som är värdet i livet då. Och det är naturligtvis oerhört svårt om alla ska hålla på det viset. Då blir det ju ganska trångt om tillgångarna, och då måste vi börja eliminera varandra i form av konkurrens. Och därför bygger man in konkurrensen i det här systemet som en given förutsättning, precis som att det måste vara på det viset. Och då kan man ju undra då varför inte folk egentligen ser igenom det där. Att, nej, det är som sagt, det är skolgången, det är medierna och så vidare. Det här håller på länge. Inte minst språket spelar alltså en avgörande roll i det här. Men det är ju ingenting som vi inte har pratat om hur mycket som helst, och det är bara att fördjupa på bloggen. Ja, Greta Thunberg, hon anklagar Biden för att nonchalera vetenskapen om klimatförändringar. Och ja, det är väl så att Greta, hon gör vad hon gör, och vi tycker inte man ska hugga på Biden. Och nu kan man väl säga att Greta klev ut på ett jävligt tunt isflak om det visar sig att Joe Biden är dement. Då sitter hon alltså och kritiserar vad den här dementa människan uttrycker och så vidare. Det är väl inte så. För så vitt vi minns så var det ju så att Greta Thunberg spelade ju ganska hårt på det här att hon var ju minderårig och hade diagnos. Och det var ju helt förkastligt att, så att säga, kritisera Greta Thunberg utifrån det. Men en äldre människa då, i 80-årsåldern, som har drabbats av demens, den går att kritisera plötsligt.
Alltså man kan säga att det finns en viss motsägelse i det här. Och någonstans, även om inte folk bryter ner det så i så faktorer och gör analysen på det viset, så kan de känslomässigt känna att det där är ju någonting konstigt. Ungefär som vi säger då att det är svårt, liksom, man kan ju hålla på och raljera kring underlivsporslinet och de här grejerna, så det kan man ju hålla på med. Och i någon mån så misstänks han ju fortfarande för att faktiskt veta vad han håller på med. Men ja, förr eller senare kommer ju säkert få sluta med det också, för det kommer vara alltså en ömklig jävel alltså när det här har spelats ut lite till. Och ja, Greta, hon kliver ut och kritiserar Joe Biden för ignorans alltså. Han som inte ens kommer ihåg namnen på sina egna närmsta medarbetare som sitter högst upp i hierarkin. Det vet inte jag om det är särskilt bra gjort. Men det är som vi sa från början, det sitter stackel på i det här. Och det är inte så mycket att diskutera om. Det kommer vi tillbaka till hur många gånger som helst under det här myset. Och det blir ju inte bara den motsägelsen precis. Det är SVT säger naturligtvis att skyddsombud blir sjuka av vaccinet. Men ja, den berörda myndigheten säger att de får inte vara hemma med sjukpenning för det, för den sakens skull. Då kan man säga att det här är ju liksom ingen smart opinionsbildning ur så att säga, den djupa statens perspektiv. Det här är någonting som närmast liknar reflexiv kontroll, fast åt andra hållet som syfte. Alla förstår att det där är ju jättekonstigt. Det gör de faktiskt. Ja, möjligtvis inte de så att säga mest känslostyra som sitter, ja, de springer runt på en parkering och skriker panik, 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 covid, covid, eller covidioti, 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 va? Det är på den nivån vi börjar hamna nu. Och då kan man väl tänka sig att rätt många också lugnar ner sig efter några varv. De blir trötta om inte annat. Och då samtidigt som det här sker då, så under lördagen till exempel då, så fick 1300 personer i Amsterdam möjligt att inta dansgolvet igen för ett socialt experiment. Kvällen var en del av en serie experiment som utförs på initiativ av regeringen och som undersökte smittrisken med covid-19 vid större sammankomster alltså i Nederländerna. Och man kan säga att den där typen av hantering, det är inte riktigt någonting som rimmar med det här med att sjukhuspersonalen inte får vara sjukskrivna med lön då när de har tagit vaccin. Alltså de flesta kan se att det här är liksom diametrala grejer. Och ändå påstås de syfta till samma sak. Och när det har gått så här långt, då man måste ju liksom mäta över ett antal perspektiv. Man kan inte bara titta ett åt gången sådär. Man måste åtminstone ha en referenslinje att titta efter. Det är ett annat perspektiv, eller ur ett annat perspektiv då. Och då kan man väl säga så här, nu verkar det svårt att tro att de skulle schabbla. Det här står ju, alltså, båda de här står ju i svenska medier. Så att säga, den här paradoxen, den förmedlas med dansgolvet och den sjukskrivna sjukvårdspersonalen. Det är alltså fortfarande svenska medier. De kan inte gärna skriva olika saker i samma tidning efter varandra, för det verkar ju inte så långt där det inte gått än. Men det är möjligt att det behövs, faktiskt. Det är möjligt att det behöver gå så, det är faktiskt möjligt att det behöver gå så långt, men det tror inte jag på. Jag tror att vi kommer att bryta sönder det här tidigare än så. Naturligtvis är ju myndigheterna på då och hackar om att det är farligt och det är ondsint och allt det här vad vi håller på med. Men som sagt, det är fantastiskt att se er retorik i trådarna. Att ni håller er på en betydligt högre nivå än bara för en månad sedan. Betydligt helt enkelt. Och det är bra mycket mer spets på argumenten, det är klarare avgränsningar och det är en bättre beskrivning av sakinnehållet. Och det är helt otroligt bra, faktiskt. Ja, det är så att utomlands så tycker man att den här nya telegramtjänsten som vi pratar om, den är då inhyst och uppsatt då i ett land utanför USA. Där lagarna angående den här integritetslagstiftningen då är kanske de mest
värdelösa i hela världen. Och vi kan väl säga så här att även om det då skulle vara Dubai eller Förenade Arabemiraten, så är det liksom samma sak som att de låg i, ja, Katrineholm eller var de nu kan tänkas ligga. Det är ju så att säga var det lagras som kommer spela roll här, och vad som styr det här, det är ju då de här transmissionsfunktionerna som kontrolleras av ett och samma gamla vanliga gäng. Det är ju inte mer än så, och det är naturligtvis jättebra om det är så, tycker en del. Det är inte lika lyckat, tycker andra. Och det kommer att visa sig. Det visar sig som sagt att man har planerat för att plattformarna har en betydelse, eller så har man planerat för att plattformarna inte har en betydelse innan man klär på det här, och så är man slagen till häpnad i så fall över att man helt plötsligt upptäckte att internetplattformarna hade en stor betydelse. Vilket kan det nu vara? Ja, ni börjar ju själva se liksom vad det här är för någonting. Och ja, i Norge, och hälsodiktoratet där, hej Norge, och ni gör också en fantastisk insats naturligtvis, och vi är så stolta över att ni har stått ut med oss så här länge, och vi hoppas att ni kan förlåta oss de saker vi faktiskt har ställt till med som befolkning i och med vår underlåtenhet i politiska sammanhang. Och tillsammans så tror jag vi kan göra det här jättebra. Det gäller Finland också såklart, och även Danmark. Det här hälsodirektoratet vill införa att, ja, vad ska man säga, allmänt eller nationellt spritstopp och, och påbud om hemarbete. Ja, om inte smittspridningen minskar då. Och ja, och Erna Solberg presenterar nya restriktioner för landet som ser en ökad smittspridning. Ja, man måste ju ändå säga att det är ju inte direkt sådär som man... Det är en linje. Det verkar inte precis som att hålla på med de här diskodansarna eller gå på krogen i Nederländerna, 1300 man på dansgolvet. Det verkar inte vara. Det verkar vara åt andra hållet. Och båda säger sig syfta till... Och de får bergs inte dricka sprit eller de som håller till på det dansgolvet. Men det ska syfta till samma sak. Ja, ja, men det kan väl vara så då. Det blir ju fint, helt enkelt. Och det får man nästan tänka sig att någon har tänkt att folk faktiskt fattar det här. Det är inte så att det är jättekonstigt. Det är inte så svårt, helt enkelt. Och ja, här i Sverige har vi en kula som gick in då i journalistkåren. Och den här kulan som gick in, den är ju faktiskt helt otroligt konstigt konstruerad. Och den har ju redan fått liksom ett enormt utrymme i medierna. Och det är ju liksom, ja, redan där, så då måste man förstå, då ligger det ju ett opinionsbildningssyfte, annars får det inget utrymme. Det är bara så liksom. Aha. Och då kan man väl tänka sig... Så att när man startar den här tidningen Bullet in då, kulan i journalistkåren, man sänker den alltså. Då tar man ju alltså de här, ett antal väldigt välrenommerade, de här väldigt välrenommerade, de kan man säga så här, de är i en och samma schattering. Lustigt nog helt enkelt. Om jag tar dem, om jag skulle räkna upp fem stycken, eller tre, fyra i alla fall, så kan man, så. Så, ja, jag kan ta fem stycken som jag... spontant i det här sammanhanget skulle säga då är otroligt framträdande för en given intresseriktning, så skulle jag väl till exempel säga Ingvar Arpi då, och jag skulle, Ivar Arpi, jag skulle säga Carolina Neuding, och jag skulle säga den här kortare Per Gudmundsson heter. Och ja, jag skulle väl säga fantastisk Tino också då, kan jag säga. Men han var ju på andra sidan, han var med och bråkade med de här och klargjorde ordentligt då att, ja, det var ägarna som bestämde då, alltså det vill säga ägardirektiven var det som gällde här helt enkelt. Och journalisterna skulle inte försöka skriva någonting alls då.
Och det är väl, vad ska man säga, jag är inte säker på att det går liksom att göra det där mer tydligt. För det är ju så, som i det här folkbildningsprojektet så är det ju också så här, och det har ni märkt, liksom, det går inte att enbart sitta och berätta som jag gör. Det jag berättar, det blir ju egentligen inte så mycket värt för en dess att ni ser att det faktiskt händer. Innan dess är det ju bara en massa ord liksom. Ja, det går inte att säga. Ni kan ju hålla med i logiken och såna här grejer, men fortfarande, visst, det kan ju möjligen vara på andra sätt också, så det kan man ju inte ta som hugget i sten. Men det man kan säga, det är ju i alla fall så här att när man börjar se utvecklingsriktningen i de här olika sekvenserna då, och nu blir de dessutom tätare så här, och det innebär att då snävar perspektiven in då. Ja, då blir det här liksom, då får det här en annan intellektuell legitimitet helt enkelt. Då är det helt plötsligt fan omöjligt att se att det är på något annat vis. Det kan inte vara på något annat vis. Och att de här gökarna i, som fick kulan i sig där, bullet in då, att de skulle vara just de där, alltså, det förefaller väldigt märkligt. Ja, det är möjligt att det kan ju, visst, absolut. Om det är så, så faller de i alla fall på eget grepp. Så konsekvensen eller effekten av det här, det blir en och samma sak hur de än gör. Så det var ju i alla fall ett målande exempel på vad de här medierna håller på med. Det fick alla klart för sig nu, helt plötsligt. Och att man dessutom då, bulletin då, det är ju inget sådär, så att säga, ingen jättevariant liksom. Det är ju, ja, det är ju en liten historia det där. Men man blåser upp det där bråket i alla de stora tidningarna. Och man har ingen tanke på opinionsbilda i någon riktning i och med de här beskrivande artiklarna, vad det här var för någonting och så vidare. Det har man ingen tanke. Jag har ingen plan, så det finns ingen strategisk planläggning. Nej. Ja. Och ja, vi kan väl nästan utgå ifrån att det här är någonting som kommer med åren då, skulle jag säga. Men det här att verkligen visa att medierna är vad de är. Och om man då tar det som första, vi tar det som första sekvens ur ett perspektiv, så kommer vi få se att inom bara några dygn här så kommer det liksom, på samma tema, vi kunde konstatera då att ägarna i det här tycks spela en jävla roll. Alltså, ungefär som att man säger att ägardirektiven faktiskt är de som är styrande för den här verksamheten, eftersom ägardirektiven bygger på enskild nyttomaximering. Inte på något jävla upplysningssyfte. Det handlar om opinionsbildning för att gynna det här enskilda nyttomaximeringsintresset. Det är ingenting annat. Men det vet ju ni, så det behöver inte sitta fördjupa oss i den saken. I Tyskland så har man då, ja, det behöver man ju som sagt, ja, vad ska man säga, sensuellt som en tysk eller? Ja, men lite så då. Och då behöver man kanske ta lite mer handgripliga grejer helt enkelt för att få liksom känsloanslag där. Det kan man ju säga så här att, ja, det finns väl en anledning till att man har lyft tyska poeter i ganska stor utsträckning och ja, för om man säger så här, för den folksjälen tycks ju vara, så att säga, lätt, ja, ska man säga, den är väl materialistisk, så kan vi säga. Den står inte den svenska långt efter i så mått, och det är därför svenskar är så beundrade, eller var så beundrade av tyskar. Och även fanns en hel del svenskar som beundrade tyskar vid tidpunkter då man kanske inte tycker att det var det smartaste man kunde göra helt enkelt. Och ja, det går lite trögt med folkbildningen i Tyskland, och man bötfäller folk alltså för, ja, alla möjliga förseelser som man har svårt att tro att tyskarna verkligen accepterar det här på något vis. Och det är möjligt att det är ju faktiskt så illa att man måste ta till såna här varianter för att få ett känsloanslag som åtminstone går att börja styra i någon viss given utvecklingsriktning. Och det är ju inga, och det är klart att bötesbeloppen blir ju naturligtvis tämligen höga i och med det, eftersom den tyska plånboken är ju, så att säga, ja, den är ju lätt stött helt enkelt. Alltså det är ju känsligt det där. Alltså det är ju med Sverige nästan. Ja, nästan. I alla fall.
Och ja, det är ju ett jävla utbildningsarbete med tyska befolkningen också. I Spanien så, ja, det är spanska arbetsförmedlingen utsatt för attack, ligger ner i hela landet, det ligger inte ner alltså, den ligger ner. Ja, jag vet inte vad man ska säga. Den spanska arbetsmarknaden har ju kanske möjligen inte varit den mest framgångsrika på rätt lång tid. Och ja, det är väl uppenbarligen på så vis att den där är förmodligen någonting som ligger till grund för, vad man ska säga, det sociala nätverket och tillgången till det sociala nätverket. Och det i sin tur är ju naturligtvis om den här arbetsförmedlingen ligger nere, då får inte spanjorerna sin A-kassa eller motsvarande då. Och det är ju naturligtvis någonting som kommer att få folk på fötter och få folk engagerade. Så är det också. Och det är också, men som sagt, de här metoderna som jag sagt då, hur väcker man en befolkning? Ja, men man väcker den befolkningen på det sättet och den befolkningen på ett annat sätt. Det gör man. Men man väcker inte alla befolkningar på samma, så det går inte. Det är olika kulturer, det är olika känsloyttringar eller känslogrundande värderingar. Det är liksom många sådana här saker. Och de har då, varje land har ju sin falska historiebeskrivning som har syftat till att gynna de här globalistintressena som sitter på makten i alla länder av någon större betydelse. Så är det ju. Och någonstans så kan man väl säga då att det är ju inget så här särskilt seriöst då, och det följs ju upp de här grejerna naturligtvis i svenska medier en jättegammal, men det är 100 år det också naturligtvis. Och det här gamla Ture Nermans häfte på KB som vi brukar tjata om, det är ju vad det är helt enkelt. Och där här Ivar Överström i andra kammaren säger det här talet att vi tidningsmän vill ju inte undanhålla regeringen sin legitima rätt att utöva sin makt då. Och det innebär alltså att man skriver vad man ska. Det är ju så. Det är ju inget nytt alltså. Och när då, ja, Ivar Arpi, saknar ju inte direkt så att säga påbrå i de här sammanhangen. Det ska man väl kanske tänka på då. Och de andra sakerna, det blir liksom lite övertydligt på något vis att det här, antingen är det då världens mest obetänksamma och sopiga, helt idiotiska planering bakom det här. Eller också är syftet det rakt omvända. Det är faktiskt att tala om hur det egentligen är och hur det egentligen fungerar. Men att tala om det genom att visa det, det är ju det va. Alltså barn gör inte som man säger, de gör som man gör. Folk måste se vad det här är för någonting. De måste själva komma på att den där jävla dåren, han skriver ju så här, han skriver ju alltid på det här viset om de här sakerna. Och den där också, och den där också, och den där också. Nu hamnar de på samma liksom. Det första som händer är att de här som alltid har tyckt samma och alltid skrivit om samma saker, och som i princip då är djupa statenkramande, ja, att de helt plötsligt börjar gräla. Och några i det här gänget börjar säga liksom, det är ägarna som bestämmer och ni ska skriva som vi säger. Okej. Okay. Ja, men vad bra. Det är möjligt att det går att göra mer illusoriskt på något sätt. Och det är möjligt att det kommer tvingas fram ett sånt förlopp också. Men förhoppningsvis så räcker det ju här någonstans för att tillräckligt många ska förstå att det här är ju något väldigt, väldigt märkligt. Och inte särskilt lyckat för samhället. Så. Det är också dags för gamla BBC-arkiv, och där har man faktiskt lust nog hamnat i Farsta, söder om Stockholm. Och ja, i Ågesta hade man ett kärnkraftverk och man byggde då så att säga en prototyp av den svenska modellen då, som var då oerhört omhuldad utomlands, och lyckades då skapa den här bilden av Sverige som ett högteknologiskt och framstående samhälle. Men man ska också ha klart för sig att även om man så att säga betalade från den djupa statens sida i det här, fick betala en del för att stilla befolkningens materiella hunger då, så var det ju ändå ett mål som hade betydligt
längre planeringshorisont eller djupare planeringshorisont än vad människor i allmänhet klarar av att förstå. Så man så att säga, befolkningen sålde sig billigt i början för att hamna där vi har hamnat nu. Och det var väl många som på den tiden då, ja, då fick ett oerhört lyft, men det är ju vad det är det här också. Allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad och ja. Och därför har man ju så att säga köpt argumentet, ja men ni fick ju de här fina lägenheterna, ni fick tunnelbanor, ni fick köpcentrum, ni fick bilar och ni fick det ena och det andra. Det hade ni aldrig fått om det inte hade varit för konkurrensen och så vidare då. Det vill säga att de tjänade den större delen av nyttan på det här. Och det skulle alltså kunna vara exakt lika bra, men inte bli lika dåligt som det håller på att bli då, om man säger det. Så det finns liksom ingen, ja, för det är trots allt så här, om man tittar då på ja, tillgångsfördelningen, hur den har förskjutits över den här tiden, så finns det liksom inget kvar att prata om sen. Det är bara på det ena eller andra sättet. Visserligen om man tar i vårt fall och svenska fall, så kan man ju säga så här att, och visserligen var det ju så att efter andra världskriget så var det några två personer noga räknat som hade då som individer berikat sig mest på andra världskriget. Det var någonting som amerikanska utrikesdepartementet var lite sådär halvfrargade på, för alla var ju inte korrumperade där då och uttryckte som det här. Och ja, det är ju liksom, det är ju antingen så eller också inte så. Det, ja, och därför så när BBC börjar ta upp de här, kan man ju säga så här att här, även om det började kanske på 30-talet med Gunnar Alvar Myrdal i någon större omfattning eller kanske internationellt då mera starkt, eller om man säger, det är klart att rasbiologin och det här var ju också en sån här, det var ju ett internationellt projekt på det viset, och de här historierna som Himmler höll på med, det var ju också internationella projekt och telefonerna var inne, men ja, så att säga, här gick det då upp i ja, högväxelläge då i Sverige, när man började den sociala ingenjörskonsten verkligen den bara så. Och ja, BBC noterar det naturligtvis, och BBC är ju som vi alla vet någonting som har med någonting som heter Redby att göra idag, och Englands telefoner har ju sedan länge varit på under en och samma herre, eller vad vi ska kalla det för. Det är dags för Arizona i USA, för det här är ju som sagt, det är samma sak, det är bara om det handlar om Delaware eller brittiska telefoner eller om Farsta, det är ju liksom inte så mycket att be för. Och ja, det kan ju vara så att de här konflikterna lite grann, det ska man väl kanske inte sticka under stol med heller, att det finns ju möjlighet att de här oljeindustrin inte var så där superroad av. Men å andra sidan så var ju redan då, det kan man säga, att ja, den här historien med ja, Stora Kopparberg och de här bolagen som blev oljebolag och så vidare, så fram till Nynäs Petroleum och allt det här. Och det fanns redan i kopplingar in i oljebolagen, så man gick inte precis lottlös. Man kan väl tänka sig så här att någonstans här runt första historien där på 50-talet, så ska man väl kunna tänka sig att då hade man nog tänkt sig att den här kärnkraften skulle spela en mer framträdande roll, men då var det ju kanske grinigt då på annat håll där de bara hade oljan då, annars utan den var de helt mors liksom. Och då hade man kanske från skandinaviskt håll då, hade man kanske tänkt att dra upp växlarna, och man visste ju att man satt på vinnarhanden redan då. Men då fick man väl backa på det här, som om man ser sig med i historiskt facit då. Det kan ha varit så i alla fall. Men de så att säga, förhandlingarna lär vi aldrig få se någonsin. Hur det där egentligen gick till. Men alltså, det var väl en smaksak egentligen. De hade ju kontrollen genom telefonen. Alltså. De kunde bara ta mer olja av de andra om de ville. Liksom. Så det blev bara vad det var, helt enkelt. Och i USA då, så i Arizona, så är man tillbaka till högsta domstolen, men den här gången från befolkningens sida, och som jag sagt tidigare, det ser otroligt dumt ut för den högsta domstolen om de här respektive delstaterna då plockar fram teknisk bevisning och annan bevisning på att det här valet är stulet. Det ser ju inte klokt ut alltså. Det ser helt
jävla vansinnigt ut. Och det är naturligtvis vad som är, har legat i planeringen, eftersom det är det som händer. Det är ingenting som bara händer. Och det är därför den här Amy Barrett och Kavanaugh har röstat som de har gjort. Helt så säkert. Nu säger Arizona då att de har lagt upp det här på ett sätt så att, ja, så att säga, framställan eller sakframställan är upplagd på det viset att de kan inte säga nej den här gången. Och det finns ju ett antal sådana här case då som växer på i köleden. Och att då Lynn Wood får sin talan utsparkad av högsta domstolen, det är väl inte så konstigt då. Och det är väl som sagt, om inte det, han företräder Donald Trump i den saken, och då är ju inte Donald Trump partimål så att säga i det här sammanhanget, och han kan ju liksom inte klandras ur något perspektiv ifall han inte är det ens. Nu är ju han så att säga körd i den delen. Ja. Men om det ändå visar sig då, ja, han kan ju för sin del bara säga att det beror ju på att han har dassiga advokater, eftersom det uppenbarligen har förelegat valfusk, och det visar ju delstaterna. Det kan ju han säga att jag kan, ja, du ser vilka dåliga advokater vi har, bara dåliga advokater i det här landet, och förresten ska vi inte rensa en advokatkåren lite grann och tro, eller särskåda vad de egentligen bedriver för verksamhet i alla fall. Det kan man ju tänka sig. Och då är det väl bara så mycket bättre om det blir som det blir då. Och det här är ju hela tiden den här avvägningen då att, som man måste göra från den sidan. Militären har ju så att säga ett ansvar. Joe Biden får inga nycklar till, ja, stridsflygplan eller missilsystem och sådana här grejer. Han verkar inte ens få tillgång till Air Force One eller presidentbilen liksom. Men ja, det må ju vara som det är med den saken. Men i alla fall de övergripande reguljära strategiska resurserna, de har han ingen som helst tillgång till, och de lär han inte få heller, med mindre än att det här, allting är utrett och klart till hans fördel. Och det kommer ju liksom inte att hända när han håller på som han gör och inte kommer ihåg vad de militära medarbetarna heter. Det kommer inte fungera. Det duger inte helt enkelt. Och ja, det är väl en ganska så, ja, vad ska man säga, avgörande vattendelare. Och för att föra då skada, hör sig till smärta, men smärta till skada i vart fall, så har man då fått fram någonting som liknar Hillary Clinton. Och det är mycket möjligt att det är Hillary Clinton. Och det är, vi kan väl ta det först som sist, att det här med att ja, frihetsberöva människor då, och jag använt ordet arrestera en gång nu sista månaden här, det, jag sov inte på flera nätter efteråt faktiskt, det var mycket upprörande när jag kom på mig själv med det. Men hur som helst, nu i alla fall då, de hävdar ju då att det här, Hillary Clinton är ju frihetsberövad nu igen då, och det var väl till och med på någon på Telegram som sa det, och ja, det var nog kanske till och med var fansen till Janine Pirro eller så, det jag vet inte, men det var någon i alla fall. Men hon har ju varit det så många gånger nu, så nu kanske folk ska börja tänka efter lite här. Vad är egentligen syftet med allt det här? Hela syftet med allt det här, det är, jo, är att jordens största folkbildning, då är det folkbildning. I de här folkbildningsprojekten kan man ju säga så här, då kanske inte galjonsfigurerna ska frihetsberövas, lagföras och avrättas. Det kanske man inte, alltså om man ska göra en sån här operation, då ska de beskäras innan de fattar att de är beskurna. Alltså man ska skapa deras handlingsfrihet, det är vad det handlar om. Och jag är helt övertygad om att de strategiska planeringsresurserna eller planeringsgubbarna tillsammans med ett gäng kvantatorer klarar av att hantera det här på så sätt, så att de kommer fram till den slutsatsen också. Det är rätt så klart, vill jag påstå. Och Hillary Clinton sitter alltså nu och säger att hon förstår inte hur det demokratiska partiet, eller så att säga republikanska partiet, kan vara så här värdelöst, dåligt och så vidare. Och det är ju egentligen bara Liz Cheney som är något att ha, som har en pappa som, ja, också heter Cheney naturligtvis, och som har varit vicepresident och lite inblandad i ABB och lite såna här grejer. Och så,
Dick eller Richard Cheney heter han, Dick Cheney. Och ja, stackars Hillary. Och allt det här är ju för jävligt att de inte kan ta sig samman, republikanerna, och bara förstå att Donald Trump är bara skit helt enkelt. Och nu har ju de så att säga övergett alla republikanska värderingar och bryr sig faktiskt bara om vad Donald Trump säger. Ja, det är ju naturligtvis i hennes värld ganska dåligt, och eftersom vad han säger då innebär någonting som hon inte alls förtjust i. Så är det ju. Men å andra sidan kan man ju säga så här, att om Donald Trump säger... Jag menar, om Donald Trump säger att nu är jag diktator, nu ska vi se till så här, nu ska vi göra så alla förstår varför vi gör som vi gör, vi ska se till att det vi gör verkar för allas bästa, och så vidare och så vidare, och säger en massa saker som man ska göra och borde göra, och alla förstår det. Och faktiskt ingen på någon vidare logisk saklig grund kan föra argument emot det, så. Men han är då är han faktiskt en diktator fortfarande. Så är det. Men en vilseledd befolkning under förespegling av att det råder demokrati, jag vet inte om det är så där jättemycket bättre just. Och avslutningen på det här klippet med Hillary Clinton, som faktiskt går i Washington Post, av alla värdelösa tidningar som ägs av Jeff Bezos, som äger Amazon. Ja, ni ser ju hur det där är. Men det är i alla fall, hon säger avslutningsvis då i det här klippet då att det är så här dåligt det, allt med republikaner här, det bevisas ju genom den enorma jordskredsseger som Joe Biden fick i presidentvalet 2020. Man kan väl säga så här, att om de skulle visa sig förelegat valfusk, då blir det uttalandet kanske någonting man får äta upp rätt så ordentligt. Det är ju tunt nu mellan vad hon säger här och nu jämfört med vad verkligheten gör gällande ur andra perspektiv som leder in mot samma konvergenspunkter. Det är ju lite speciellt får man säga, och därför ser vi nu också att det här är inte så där jättelångt kvar. Här i Sverige är det naturligtvis så att det planeras ju en hel del av de så att säga förlopp som sker i omvärlden. Vi är ju så, som alla vet, obetydliga utrikespolitiskt. Visserligen har vi en stor export, vi är mycket exportberoende, men det har inte med saken att göra alls. Och vi har ingen verksamhet utomlands i form av det här landet och i form av de här företagen. Det här landet har ju alltså ingen strafflagstiftning för att se till att de ändå går runt och mutar Gud och hela världen. Och det kommer vi tillbaka till också. Men, då, och så det här har vi det här historien som vi tog upp förra gången med de här fartygen som byter identitet och smugglar allt vad det går, hej och hå. Och där man uppenbarligen från myndigheternas sida måste ha varit medveten om det, annars hade det naturligtvis inte kunnat fortgå, eftersom det sitter någon liksom civilsnubbe och kommer på det här, mappar ut de här byterna och så vidare av identiteter och så vidare och så vidare. Och nu har man knäckt den största chatten då, har polisen gjort, och några konstaplar suttit där på fritiden motsvarande, låter det som dem. Det är ungefär som han Burling med ryska kryptot alltså. Det är ungefär samma stuk då. Det är sådär lagom. NSA, de klarar inte av de här grejerna, utan jag satt några konstaplar en kväll där och tog ett par bärs och ja, det var ju liksom så. Eller så var det ju inte så i alla fall. Och nu har man då knäckt den här kriminellas chatt då. Jaha. Man kan ju säga så här att i normala underrättelsetjänstsammanhang, och det vet jag att jag faktiskt har gått igenom i sittande i den här stolen, tittande i den här kameran, vid ett eller annat tillfälle. Vad händer när man avslöjar en spion? Jo, man gör inte dubbelspion. Här har man alltså knäckt koden till den här kriminella chatten. Och det går man ut med i tidningarna. Jaha. Men
Vad sägs om att plocka bort all kriminalitet och låta den vara kvar och plocka så länge det går? Ja, men det är väl det som går ut på ändå, att plocka de kriminella handlingarna, eller? Men att gå ut med tidningen när man tagit chattfunktionen? Det vet jag inte om jag tror på riktigt så. Det verkar ju vara ett konstigt sätt att hantera det. Nu är de kompletta idioter igen, eller så är det någonting annat alltså. Ja, det är... Ja, som vi skrev lite spydigt. Man menar väl nu att det är känt att man haft kontroll på denna chatt från första dag. Men att detta nu är så väl känt att det måste opinionsbildas för att denna kunskap är ett skademinimerande syfte. Och så kan det väl vara då också. Att man så att säga, den här är, nu vet alla att staten alltid håller på. Nu måste man stänga den här då, så att säga. Den funktionen är död. Men det är ju inte det som... Nu har några lydiga konstaplar suttit och druckit öl. Och sen så har man kommit på hur det här egentligen sitter ihop. När... Ja... ja... Karl Marcus där, han ville ju inte veta av det här med cheferna helt enkelt. Joe Bidens chefer fick inte vara i Vita huset, de hade bitit någon, jag vet inte vad det var alltså. Men han kom väl på att det inte var så lyckat det där, eller så är det en del av själva spelet också. Så man tog bort det här inlägget. Det är ju, ja, det är vad det är helt enkelt. Men det finns ju andra som har varit på bild med hundar i de här sammanhangen. Det är tre, telefonbolaget då. Deras nätverksdata smockfullt i Åre under stockholmarnas sportlov. Och det är väl, ja, det säger då också, skriver hon, investordelägda teleoperatören i ett pressmeddelande. Nu kan man säga så här... Jag ska inte säga att det aldrig har hänt alltså, men man, någonstans känns det som att när den investorägda investordelägda teleoperatören i ett pressmeddelande på tisdag meddelar att man har övervakat osedvanligt flitigt då, eller motsvarande, kanske övervakar lika mycket hela tiden, i alla fall full tillgång till allt som händer i alla fall. Och ja, då känns det väl som att någon ringer klockan här nu och fan, kom igen nu va? Alltså, här har vi massövervakning av aldrig tidigare skådad natur och omfattning, det är ju vad man säger. Och ja, demokraterna, de har naturligtvis använt de här covid-pengarna som ska användas då för att sopa igen i egna delstater då, så att säga egna, ja, kostsamma gärningar, och jämnar ut så att säga budgeten lite grann här nu. Och det är naturligtvis någonting som sker inför öppen ridå, vilket då inte länder vederbörande till heder, det vill säga de kommer uppfattas som extremt omoraliska och tvivelaktiga. Och ja, vad ska man säga, bildvalen är ju vad de är också, så det är klart, det rullar dit och lutar, det är inget snack om den saken. Och Joe Biden, han implementerar Obamas galna Mellanöstern policies. Och ja, han godkänner massa miljarder till Iran. Ja, och det här är ju någonting som alla ser. Och det är ingenting som kommer ge några positiva effekter för Joe Biden. Och ja... Det är ju bara så. Men hans strategiska rådgivning måste vara helt värdelöst. Eller så är det på något annat vis. Och då kan man ju tänka sig att det måste vara en rätt omfattande församling som sitter under ganska hård press och göra som de blir tillsagda nu. Man kan ju nästan säga att det är märkligt att inte självmorden är fler i den där historien. Sverige har ju naturligtvis hållit på med adoptionsbusiness då. Den här adoptionsbyrån har ju hållit på ordentligt och
det här är ju ingenting som är så populärt att man tar upp överallt. Och ja, man skulle ju kanske kunna tänka sig att det är faktiskt mest synd om barnen. Det är de som lider i de här sammanhangen, och därför kanske man ska då, när svenskt par ångrade adoption och skicka tillbaka barnet då. Man kan ju börja i sämsta änden och utgå från den. Och sen får man vara glad om det är bättre. Och det är väl det i stil med då att det är två stycken pedofiler, det måste vara, det är till och med två då, om det är så dåligt det går. Ja, som har fått rätt till ett par ungar och sen lämnat tillbaka dem för att eliminera risken för att upptäckas. Det är det sämsta. För barnen skulle det är nog ett av de absolut sämsta alternativen. Men ska man verkligen utesluta att det kan vara så jävla... Ska man säga, om man tänker först och främst på barnen, ska man i så fall utesluta det alternativet helt? Nej, det ska man inte. Har man barnens bästa för ögonen, ja, då börjar man där. Och se till att det kan aldrig någonsin inträffa. Aldrig, aldrig någonsin. I de här sammanhangen. Och det är ju en diskussion som uppstod i det här. Och det är en fantastiskt bra diskussion. En fantastiskt bra tråd på min Facebook-sida i det här. Och otroligt bra att se den argumentation ni håller med kring det här. Och det är faktiskt roligt. Mitt i det här tragiska, att se att folk klarar av att hålla sig och vårda sitt språk och sitt beteende. Ja, och Xi Jinping, han sparkar ihop klackarna och höjer rösten mot militären och säger var förberedda att, så att säga, agera i den innevarande instabila och osäkra situationen. Vi har väl en idé om att det möjligen kan handla om att det kokar ner till ett fåtal svenskar. Och ja, den senaste tiden svårigheter alltså. Kokar ner till ett fåtal svenskar som på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Det är förr eller senare där det hamnar. Det hamnar, kommer inte hamna i kommunismen, även om för all del det här kan trissas upp, precis som vi sa nyss. Det kan trissas upp till en militär konflikt då, med reguljära enheter, och kanske det som behövs för att belysa, för att, som jag sagt i åratal nu, att alltså, Kina har ingen chans att bli av med den djupa staten om inte den djupa staten i USA är eliminerad. Och USA har ingen chans att bli av med den djupa staten om inte den djupa staten i Kina är eliminerad. Det är ju alltså de två största ekonomierna. Däremellan rör sig de största ekonomiska inflytandena. Och naturligtvis, om det då dessutom är så att de ekonomiska inflytande som påverkar USA styrs av ett fåtal svenskar som på ett brutalt vis lagt sig i Kinas inre angelägenheter, ja, då måste man närma sig den här kärnan, eller vad man ska säga, med viss aktsamhet. För det är ju inte så att det svarar då att men då skickar inte vi några köttbullar till IKEA i USA. Så kommer det inte bli. Utan det kommer ju liksom asymmetriskt det här. Det blir ju någonting som har med kineserna att göra. Och den, särskilt då den kinesiska kommunistiska partiet, den del som ingår i den kinesiska djupa staten. Så det är ju liksom lite mera djup i, eller fler dimensioner i det här än vad man kanske tänker sig först då. Definitivt har många amerikaner väldigt svårt att se att det faktiskt är inte riktigt bara platt allting. Ja, Aftonbladet tar upp de här olika utvecklingsförloppen på sitt sätt naturligtvis. Och ett utvecklingsförlopp, det är nya pandemiregler i Norge för 42 gången. Det är ju rätt så många gånger. Utan att göra koppling till Liftarens guide till galaxen här, så ja, vad egentligen skapar det för signalvärde när man gör så här? Det är ju lite
viktigt att tänka på. Man kan också tänka så här att det bästa och sämsta med hela covid-19, det är ju liksom att det här, det, ja, det är ett IQ-test alltså. Och man kan antingen komma fram till att man är helt dum i huvudet och det är faktiskt något bra. Att man kommer fram till det, för då kan man börja göra någonting åt det liksom. Ja, fast det är ju inte så bra så länge man inte kommer på att det är just det man är. Så man kan säga att det fyller ju en roll rent praktiskt i det här. Allt det här lallandet fram och tillbaka för att få folk att börja liksom... Det gör det ju. Så är det. Och det har någon tänkt på. Tro mig i det fallet. Efter ni har tänkt själva. För då kommer ni komma fram till samma sak. Jag har mycket svårt att se det på något annat sätt. Ja, Amanda Lind då. Hon står ju här och väntar på att den tredje vågen ska komma in. Som det stora vemodet då naturligtvis. Men då, plötsligt. Amanda Linds besked. Publik på allsvenska premiären. Ja, Donald Trump han sa ju det att covid-19 skulle ju försvinna i april då. Alla trodde det var förra året. Men så var det ju uppenbarligen inte. Och kanske han inte sa något om året då. Så då kan det ju vara något annat år han menar då. Nu ska Amanda Lind då i allt det här då... Helt enkelt tillåta publik på den allsvenska premiär. Det är ju väldigt viktigt både med Mello och fotboll faktiskt. Så där måste man ju faktiskt prioritera att folk får... Mm-hmm. Eller? Ja, ni hör ju hur det låter. Det låter ju så där faktiskt, tycker jag. Och i Norge så blev det ju väldigt epidemiskt här på en gång och Erna Solberg bestämde sig för att hålla igen på käket lite, det var så elakt sagt. Så ja, hon har fått corona då. Och ja, vad ska man säga? Vi befinner oss i ett läge där det måste visas, det vet vi. Frågan är hur långt det måste visas. Finns det tid? Har andra parametrar som vi inte känner till fått effekter som gör att man måste agera nu? Man har inte tid att låta sekvenserna bli ännu kortare och däremot utvecklingen mer tydlig. Kan vara så, men det behöver inte heller vara så. Men uppenbarligen är det ju så att efter att ha infört den 42:a ändringen då, så insjuknar hon, eller ja, visar hon positivt på ett coronatest som man, de flesta människor vid det här laget förstår är helt meningslöst. Det är ju liksom så. Det är ju lite speciellt. Någon myntade begreppet vi bor i Mutopia och det stämmer ju naturligtvis. Uppdrag granskning avslöjar Skandia muta sig till kontrakt i Indien. Är det någon som är jätteförvånad? Det tror jag inte. Jag tror att det är de flesta bara vet att ja, det är så det går till i de där sammanhangen och det är de enda sammanhangen som världen har haft att rätta sig de ja, senaste många decennierna i alla fall. Det är väl så när Piers Morgan avgår från BBC, då är historien med kungahuset, det brittiska och även det svenska som jag sagt, då det här med prinsessan Madeleine och den här Goldman-bankiren då, Chris. Det är ju naturligtvis någonting som gjorde att det är fantastiskt, vilken lucka för IRS. Det var väl helt självklart. Så. Och sen har vi då prinsessan på vift från USA som nu ställer till det duktiga tag opinionsbildningsmässigt. Och kungahusen är en saga blott. Och tack och lov för det. Det är ingenting som är av godo för det här landet eller något annat land.
Ja, det kan ju inte se, i princip med kung, det är väl upp till befolkningen. Om man vill ha en kung, om befolkningen vill ha en kung så får de väl ha en kung. Men principen är ju då fortfarande att det ska ju faktiskt vara för landet och befolkningens bästa som vederbörande ska verka då. Sen om man kallar sig för det ena eller det andra, det må ju liksom, ja, det är ju upp till resanden att bestämma helt enkelt, eller befolkningen att bestämma. Sen är det inte mer med den saken. Vi kan väl tänka oss att, ja, vad ska man säga? Det är återigen då politisk covidioti-teater. Med det här, den andra dosen vaccin riskerar att försenas. Men det är ju tredje vågen och den första dosen vaccin, den har ju inte kommit än. Den är ju försenad den också. Och det här är ju liksom, ja, alla förstår liksom, eller borde förstå när man tittar på det lite bredare, att det här är ju någonting som är tämligen märkvärdigt. Eller anmärkningsvärt ska vi väl säga egentligen, det är väl inte sådär, ja. Och ja, vad ska jag säga, de institutionaliserade funktionerna i det västerländska samhället, det är ju liksom inte mycket att hurra för egentligen. Det är svårt att säga exakt vad det här ska vara liksom och behålla. Ja, det är ju liksom så. Ja, och så nu kommer det då alltså, ja, så här, grattis på födelsedagen då, och det internationella spionnätverket med GCHQ och NSA då, 75 år, det här, ja, UKUSA då, eller UK-USA, det är ju någonting som har med kryptograf att göra, och det här århundrandets underrättelsetjänst bedrägeri som man har lagt massa tid på det gångna året och klara ut då hur de här underrättelsetjänsterna har manipulerat eller så att säga haft bakdörrar med de här kryptografmaskinerna eller i systemet då, och därigenom har man avlyssnat all underrättelsetjänstverksamhet i alla andra länder då. Fantastiskt, vilken bragd. Ja, och Sveriges roll i där, det är ju bara exakt vad det är. Så, och ja, jag tror vi har skrivit mest på hela jorden om det faktiskt, någonstans. I ja, Norge så har LOs ledande funktion där då, Hans Christian Gabrielsen, han har dött beklagligtvis. Och det är ju med Norge som med Sverige, som med Danmark och så vidare. På så vis att man förstår att det är mer värt att ha en mutad fackföreningsledare än att betala mer till alla fackföreningsmedlemmarna. Nu börjar de faktiskt fatta det i fackföreningarna också. Så de går ur den här verksamheten och det där måste ju göras om. Men frågan är ju liksom om man ska säga, på, i alla fall de funktioner som är då infrastrukturellt betydande, där ska man nog kanske akta sig för att ha privata intressen överhuvudtaget inblandade. Och, ja, frågan är ju egentligen vad som ska vara vad i det här. Men fackföreningar är någonting som man helt säkert måste revidera om synen på. Och vad ska de egentligen pyssla med och varför ska de finnas? Det där är lite grann som underrättelsetjänster faktiskt. Det är så. Man måste tänka efter, vad är det här för någonting? Vad är det till för? Vad ska det syfta till? Är risken att det här går snett? Får du med sådana risker eller är det bara bra allting det här? Och så vidare och så vidare. I Turkiet så dömer man 5 stycken till, ja, så att säga, stränga straff för det här mordet på den här ryska ambassadören Karlov. Det var ett par år sedan det här. Och signalen är det att man går från rysk sida ut och säger att relationen med Turkiet är, eller har aldrig varit starkare eller bättre än vad den är nu. Vilket då i sin tur signalerar att nu kommer det komma någonting som utsätter den relationen för opinionsbildningsmässiga prövningar. Det är ju därför det här kommer nu helt enkelt. Och det är ju bara att fundera på vad det skulle kunna tänkas ha för något. Det är väl kanske någonting som har med USA att göra. Vad vet jag.
I andra sammanhang så kan man säga att Black Lives Matter har en medgrundare där som uppmanar till bojkott av det brittiska kungahuset eftersom de inte värderar svarta liv. En lite speciell sak kan man ju tycka och slänga ur sig, och ännu mer speciellt blir det när Buckingham Palace svarar faktiskt. Det kan man ju säga är anmärkningsvärt alltså. Det innebär att det är någon som har tvingat fram svaret, och när sen svaret kommer så kan man ju faktiskt inte annat än att bli lite så och dra några slutsatser. Kungafamiljen har alltså sedan dess vidtagit det ovanliga steget att utfärda ett uttalande om anklagelsen. Det händer alltså inte särskilt ofta. Alltså. Frågorna, särskilt gällande rasfrågor, är bekymmersamma, säger Buckingham Palace. Medan vissa minnen kan variera så tas dessa frågor på största allvar och kommer tas upp av familjen privat. Lyder alltså Buckingham Palace uttalande. Jaha. Det var ju konstigt. Där drog de på sig hela världens blickar minsann. Det var ju lite tokigt. Hade de glömt det där, det är bättre att tiga. Som de alltid kom ihåg annars. Det var väl speciellt. Joe Biden har som sagt lite svårt med stödet. Och det kommer ju bara bli värre såklart. Det är inte mycket att be för. Och här hemma så reser sig ju frågan, det här med muterna och de här svenska företagen. Det är ju för märkligt alltså. Hur det kan ha fortgått. Och det kommer igen och igen och igen och igen. Det är ju konstigt. Och politiker. Igen, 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 igen. Men det finns inga mutor i Sverige. De bara åker fast för det. Ja. Visserligen händer inte så mycket, men ändå. Man ska väl inte förvånas kanske. Och man kan väl tänka sig så här. Varför agerade inte Obama då, de svenska bankerna? När man säger då till exempel om den här SE-banken-härvan och Swedbank-härvan. Att man säger i medierna då, det är ju Vladimir Putin som tvättar pengar. Okej. Men menar de på allvar då att den svenska säkerhetspolisen och militära underrättelsetjänsterna då och FRA som har till uppgift och inte på något vis uttrycker att de saknar ambitioner att tala illa om Ryssland, det gör de ju inte alltså, utan det gör de gladeligen. Då menar man alltså att de har sett det här att Vladimir Putin tvättar pengar, och de har talat om det för banken naturligtvis, och banken har ju sett det själv, så de kunde ju å andra sidan ha varskott FRA och Must och de här och Säpo om det, men det gjorde de inte. Utan det var amerikanska myndigheter som kom på det här. Men vad gjorde de svenska delarna i det här då? Borde inte de ha liksom, borde inte SE-banken Swedbank varskott underrättelsetjänsterna? Och dessutom avståndet mellan SCB och Ericsson FRA, att fan om det är så långt alltså, va? Inte jättelångt i alla fall, det tror jag inte. Ja, det blir ju liksom lite retoriskt och löjligt alltihopa det här. Men om man bara tänker efter lite grann så ser man det är helt åt helvete också dessutom. Och då kommer naturligtvis en apskock då inifrån sidan och skriker liksom, det är kommunister, det är kommunister. Jaha, ja, bra då. Men sitt och kolla på Carl Bertil Jonssons julafton, ditt jävla jon liksom. Ja, och så vidare. Det är som det är. I Ekvatorialguinea så har det varit mycket explosioner. Det är explosivt här och det flammar upp, som vi brukar säga. Och man behöver inte göra några jävla geniförklaringsgrejer heller. Man kan ta det på svenska. Man kan skriva Ekvatorialguinea och mellanslag ABB. Det räcker ju. Och sen kan man klicka sig vidare då. Men det finns ju tillräckligt med grejer där. Och så är det inte mer med den saken. Det är alltså samma svåra detektivarbete allt, överallt. Och de har ju då i kraftförsörjningen som de har det. Och i samband med att
de här cheferna från i Vita huset fick åka hem, så publiceras det bilder på en annan figur som också har härbärgerat i Vita huset med en hund. Och här får man väl fundera lite på vad som är vad egentligen. Det finns lite olika hypoteser kring det där, men det är lite trevligt att se hur signalerna kokar ihop. Det får man ju ge det. I Boden så vet vi ju att det ska byggas H2 Green Steel. Ja, och det är väl bara det att den här Henrik Henriksson som ska leda det där projektet, han har vetat om att Scania använder sig av mutor i Indien. Men det gör ingenting. Det sitter inte ihop det minsta. Det finns inga företagskopplingar whatsoever någonstans i det här. Och ja, vad ska man säga? Om man kollar på de här bolagen så ska man se att det finns kanske några kopplingar, vad vet jag. Och det vet ju ni också nu, så det är ju liksom inte mycket att... Ja, helt enkelt. Det är miljöstål på gång helt enkelt. Som sagt, det här med allmänna opinionen, vad den innebär för att få saker gjorda eller inte få dem gjorda, det är någonting ni vet nu. Och då är ju nyttan då med dolda rättegångar och avrättningar. Vilken? Den är ingen alls faktiskt. Och de kan inte finnas. Det är sånt som bara leder till spekulationer och så att säga ambitioner att påvisa rättsövergrepp. Och det är ingenting man önskar sig i det här. Visst, man kan önska sig att det ska ske fort hit eller dit, men man får ändå ha visst förtroende för att de som klarar av att ta sig till den positionen och sjösätta ett projekt av den här magnituden också har ett bättre informationsunderlag än vad befolkningen har i gemen. Det får man också ha klart för sig. Och är det så att det krävs att ett visst antal olika sekvenser ska genomföras för att skapa synergieffekter sinsemellan, för att kunna leda vidare och ge effekter ur ytterligare perspektiv, ja men då är det så det är. Nej, men det är otroligt naivt att tro liksom att om man inte ens har koll på vad som är krigets fundamenta eller alltså så här, vilken roll som telekominfrastrukturen spelar eller hur pengar skapas eller att girighet oftast leder till konkurrens och det är inte så särskilt bra som utvecklingsgrund för ett samhälle. Om man har inte ens koll på de sakerna, då känns det ju som, och då vet man ju inte att man har det, så inte har det. Så det är, visst, det är förklaringen, men det känns som att det borde klädsamt om alltså, folk sansar sig lite nu här och tänkte efter. Är det verkligen rimligt? Det är därför det är så viktigt det här att man ska inte heller försöka försätta människor i affekt på det sättet, för de blir inte rationella med så att säga, de här stora känslor på slagen. Och ja, det är ju som ni kan konstatera i den här adoptionstråden, det var ett antal av er som var med där och gjorde ju ett fantastiskt jobb alltså, det måste jag ju säga, och det är ju så otroligt trevligt att se när det blir så bra liksom, och det är kallt och klart och så alltså, visst ibland så är det ju liksom att det, men fine. Det går så mycket åt rätt håll nu, så totalt åt rätt håll, så jävla bra är det. Och jaha, vi kan väl konstatera då så här lite på slutet att svenskarna är rekordrika och skuldtyngda. Man vet ju inte riktigt vad man ska säga alltså. Svenskarna blir alltså rikare av covidiotin, vilket faktiskt kan sägas vara med deras sanning överensstämmande som bild av verkligheten. Så är det ju. Deras bild av verkligheten, ja. Som sanning. Det är ju deras sanning, deras bild av verkligheten. Men det är ju faktiskt en rätt rejäl vanföreställning alltså. Ja, så lustigt skevt kan det bli när tillgångar är räntebelastade skulder. Och det finns svenskhet, korrumperad moral i ekvationen. Det är inte så många som talar om att de tänker göra så här för att tjäna på det själva. Och egentligen skiter i om det drabbar alla andra. Det är ju faktiskt så illa det är. Ja, och ja, ni kommer
Ja, ha förtröstan skriver vi också. Nu kommer inte dumheten ner längre på djupet. Shit, jag vet att det där är farligt att säga alltså. Men på djupet tror jag faktiskt inte det kommer så mycket djupare. Det är ju faktiskt rätt sådär anmärkningsvärt då, de här. Ja, vad ska man säga? Under fjärde kvartalet ökade hushållens bruttoförmögenhet med närmare 900 miljarder kronor till nästan 24 500 miljarder vid senaste årsskiftet. Stigande aktie- och bostadspriser, men också ett rekordhögt nysparande förklarar rekordet enligt SEB såklart. Märk väl. Och ja, det här nysparandet, det är ju liksom, vad ska man säga, om pengar är skulder, då finns ju skulderna någon annanstans, eller? Det måste de väl göra om pengar är skulder eller tillgångar är skulder. Det mäts ju i pengar, tror jag. Ja, och så går man då slutet då. Men skulderna stiger också. I förhållande till hushållens inkomster är det nu på rekordhög nivå. Men i relation till tillgångarna på en rekordlåg nivå. Ja. Man skulle kunna säga så här, i så fall är det rätt mycket luft i det här systemet då. Eller? Ja, vilket kan göra det svårt att hantera eller avgöra hur stort problem skulderna är, skriver då Jens Magnusson från SEB. Jaha. Ja, men det är väl ungefär det här i ett nötskal just nu. Tillgångar är skulder, eller räntebelastade skulder dessutom. Och det gör ju vad det gör med det valutafinansiella systemet. Det är inte så mycket att säga om. Det kommer att bli som det är sagt att det ska bli från vår sida, helt säker. Helt säkert faktiskt. Och jaha, det blir ju inte så där jättemycket bättre eller mer, så att säga, patetiskt än när Bonnier och Schibsted bildar gemensamt bolag för att de vill konkurrera i kritiserad sektor, allvarligt talat då alltså. Det är faktiskt, ja, lägg till det till bulletin. The Journalists, så ja, det är som det är. Alla vet ungefär att det är lika långt mellan Schibsted och Bonnier som det är mellan Bonnier och Wallenberg. Det är liksom samma sak det här. Och artikeln är ju skriven som jag vet inte vad. Det är ju Kalanka, rakt av. Helt enkelt. Och ja, jag har svårt att se att det blir så där väldigt mycket mer tydligt nu. När det så att säga handlar om rena beskrivningar. Men för att göra det ännu lite bättre så kommer då Pentagon på, och som vi sa tidigare, Joe Biden, han har kanske inte något sådant där överväldigande inflytande över de reguljära stridskrafterna. Och så är vi lite sådär artiga i det. Och i linje med det kan man ju säga så här, att Pentagon är väldigt trötta på det här rättsspektaklet mellan Microsoft och Amazon gällande då det kontrakter då som, ja, Amazon Web Services fick från början, som sedermera överfördes till Microsoft. Och skillnaden mellan Microsoft och Amazon, den är ju exakt noll. Ja, de betalar licensavgifter båda två. Skillnaden kan man möjligtvis säga att vi inte är helt säkra på att inte Investor kontrollerar Microsofts varumärke. Det är väl ungefär på den nivån det här handlar om. I övrigt så är kontrollen total. Så, och lustigt nog så har Pentagon kommit på att de kanske tänker bara liksom slopa hela det jävla molnprogrammet. Ja, man kan ju säga så här, att om Microsoft är part med Pentagon, eller om Amazon är part med Pentagon, så kan man ju i alla fall konstatera att båda de entiteterna har förmåga att lagra data på servrar hur länge som helst. Genom att de här servrarna står på, naturligtvis på ställen där då man får lagra data som man har, metadata och sånt som man har fiskat upp. Som Pentagon har fiskat upp. Är det inte fantastiskt? Ja, men då kanske man är klok som Pentagon då. Om man säger att det här tror jag vi tar och skiter i.
helt enkelt. Och ja, med det, mina vänner, så är det här måndagsmyset till ända. Och som sagt, återigen, tack för ert stöd genom att ni hänger med på det här och att ni skänker gåvor och bidrag på Swish och Patreon naturligtvis, och att ni fördjupar er, som är den stora grejen och det som kommer att utgöra skillnaden i den här verksamheten som vi ingår i, det vill säga det globala bildningsprojektet eller folkbildningsprojektet som genomförs just nu. Och ni kan ju se att det här konvergerar ihop ordentligt med vad en del andra säger nu, fast de kan man ju säga närmar sig mer den beskrivning vi har, men det är ju återigen, det beror på att vi sitter där vi sitter, på gott och ont ska vi tillägga i den saken också. Det är minsann inget bara för vi begriper det här bättre, innebär ju per definition att vi måste ha begripit det här sämre under lång tid tidigare när de har bromsat sin utveckling. Vi har ju inte bromsat vår på det sättet. Vi har ju varit glada och nöjda med att tycka att vi har det bra liksom på det lite förenklade vis som inte är så bra för resten av planeten. Så. Men med det sagt så får jag önska er en trevlig onsdag. Och ja, händer det inte något väldigt dramatiskt under kvällen och morgondagen så hörs vi väl på fredag då som vanligt. Och då blir det väl dags för fredagsmys då antagligen. Ja, okej. Trevlig onsdag kväll.